Vi är vana vid klockringning. Klockringning för glädje och tacksamhet för livet, för skapelsen och framtiden. Just nu så är representanter från världens länder samlade i Bonn i Tyskland, samtidigt som vi är här i Växjö. Efter det märkliga mötet i Köpenhamn så möts de nu utan ceremonier och uppmärksamhet som det var då. Nu ska man försöka starta klimatprocessen på nytt. Nya möten ska planeras. Nya texter ska stötas och blötas. Och senare så ska man mötas i Mexiko. Låt oss hoppas att det denna gång är möjligheter och inte hinder som är drivkraften vid de här mötena. Klimatfrågan hör samman med rättvisa och solidaritet i världen. Och därmed så är det också en berättelse om hur vi människor hör samman, gränslöst. Och det handlar om att leva i visionen en annan värld är möjlig. Låt mig få berätta en historia. Det var en vis man, en eremit i Himalaya, och folk brukar gå till honom för att finna svar. En dag så kom en liten pojke på ett sätt som han trodde skulle lura eremiten. Jag ska ta en liten fågel och hålla den i min hand, sa han. Det berättade han för sina vänner i byn. Och så ska jag fråga eremiten, är den död eller är den levande? Om man säger att den är död så ska jag släppa den. Om man säger att den lever så ska jag krossa den. I vilket fall kommer han att ha fel? Så pojken gick för att besöka den vise mannen. Och han gjorde vad han hade skrutit om. Men eremiten tittade honom i ögonen och kunde se vad han planerade. Och efter en stund svarade han pojken. Det kommer att bli, sa han långsamt, som du vill att det ska bli. Den historia som illustrerar vad vi kan göra med skapelsen, den blir vad vi vill att den ska bli. Om vi kan ha en vision om det goda livet och lyckas kommunicera den med andra, då kommer också kyrkan, andra andliga traditioner, tillsammans med människor av god vilja, att ha en betydelsefull roll i att levandegöra traditionen med vördnad för livet, skapelsen och jorden. Och klockorna ringer. Vi kan väl fortsätta ringa, men styrklockorna ringer. Har ni något hjälp av att ringa?